Hej allihopa! Varmt välkomna tillbaka till M3s YouTube-kanal som levererar en lite speciell video dagen till ära. Det är väl ingen som har missat att det är Halloween den här veckan. Det känns som att hela oktober har varit spöklik. Och därför tänkte vi på redaktionen fira det här genom att karva pumpor. Ingen av oss vet hur man gör det här. Extremt begränsad erfarenhet. Men vi har alltså köpt varsin pumpa och sitter hemma på varsitt håll. Eftersom vi ska följa de restriktioner som finns och bibehålla social distansering. Där vi ska karva varsitt motiv som vi har valt på temat nördighet kan man säga. Och vad som är aktuellt på the internet just nu. När det kommer till utstyrsel har vi fått välja själva, men vi är i alla fall några som har kört på temat One Piece eller Onesie. Så att det är det jag kör på. Jag vet att det kommer levereras några lite mer spektakulära utklädnader i den här videon. Om du tycker att den här är tråkig. Vi får se hur det här går. Vi ska finna lilla Elma här i YouTube. Lika bra att börja, vi drar inte ut på det. Inte så dåligt som jag trodde. Okej, hämta ljus. Det motivet jag har valt är Sackboy, som alltså är huvudpersonen i tv-spelserien Little Big Planet. Och nu när PlayStation 5 kommer lanseras så kommer de med en uppföljare, eller ett spin-off i alla fall, inom samma serie som heter Sackboy's Adventure. Okej, nya planer. Efter att ha pratat med Thor så kommer jag att först karva ut insidan och sen börja rita. Hej allesammans, Andreas från M3 här. Idag ska vi göra någonting som vi inte gjort förut, som jag personligen inte gjort heller förut. Vi ska karva en pumpa. Det är ändå Halloween snart, det måste man prova på. Hur gör man, kanske du undrar? Ingen aning. Vi får se helt enkelt. Jag har ett gäng verktyg som kanske funkar, kanske inte funkar. Vi får helt enkelt testa oss fram. Vad gäller motiv så funderar jag på någonting som representerar det här året, 2020. Detta kaotiska år med allt som hänt i världen. Och då finns det egentligen bara en bild att välja, och det är ju såklart this is fine. Så, men innan vi börjar karva den här så tänkte jag bara byta om lite snabbt till någonting lite mer halloweenigt. Och nu blir det läskigt, så har ni barn framför skärmen, täck bara ögonen. Så kör vi! Häng med! Sådär då. Då är vi äntligen klara. Det var jobbigare än vad jag trodde. Då ska vi se vad den här går för. Den ser kanske inte jättelik ut nu, men vi får hoppas att den ser lite bättre ut med lite ljus i sig. Sådär då. Klart! Yes! Åh, hur ska Billy klara av det här? Han tycker inte om kladd. Jag är alltså 32 år gammal och har fortfarande aldrig karvat i en pumpa. Så det här ska bli jättespännande. Som mitt första motiv så har jag valt
Lord Smudge, den kända internetkatten som också är ett meme som används för att reagera med ilska eller bestörtning på någonting som jag tycker den är otroligt rolig och använder den precis hela tiden. Så vi ska sätta igång processen här och så får du följa med här och se hur det går. Trycka ut det över. Nu då. Jag har petat ut ögonen på en stackars katt och nu håller jag på att skala av den ansiktet. Men man börjar ju se likheten helt klart. Det är inte så tokigt det där. Kolla öronen, värsta detaljerna. Försök göra en liten 3D-effekt på ansiktet också. Kanske ska bygga på den lite grann. Men nog är det smudge alltid. Trust the process. Det kommer bli jättefint där. Det är mer som... ett barn i overall. Gud, jag undrar hur det går för stackars de som har tagit betydligt mer detaljerade bilder än vad jag har. Min var ändå ganska lätt. Hej, här är pumpan som jag ska karva i idag. Och temat jag har valt, det är spelet som alla pratar om just nu. Among Us. Ja, men lite. Kolla, jo. Lite. Snälla, kommentera vilken pumpa ni tyckte var snyggast. Alternativt gå in på vår Instagram och berätta för oss där. Antingen att kommentera eller DMa oss vilken pumpa som du tyckte var snyggast, bäst, vackrast, mest tanke bakom. Ja, de kriterier som är viktigast för dig helt enkelt. Om du tycker om den här typen av videoklipp så kan jag verkligen rekommendera att följa oss här på M3. Vi kommer inte karva pumpor på tag, men det är en höst med sprillans nya spelkonsoler och annat roligt. Så att jag kan verkligen rekommendera att följa oss här på YouTube för riktigt nice content hela vintern ut och nästa år också. Ha en jättefin Halloween och allhelgona nu. Ta hand om er så syns vi alldeles snart.